Och sen, jag skrev ju in många där under tiden. Men jag skrev aldrig ut någon. För de blev hospitaliserade nästan alla. Så de, väl om man kom in där så kom de inte ut alltså. För de dog. Vid invigningen av Sankt Lars 1879 präglades sinnessjukvården av framtidsoptimism. En stor del av behandlingen byggde på att regelbunden livsföring, renlighet och ordning skulle göra den sjuke frisk. Dessa tankar återspeglas i många avseenden på hospitalet. Området placerades på ett avskilt läge långt från den miljö som man ansåg orsakade patientens sjukdom. Morfar började jobba 1906 som outbildad skötare. Och det är, han blev väldigt berörd av förhållandena och började engagera de andra också. Så småningom startade man en fackförening och så vidare. Det var ju en värld vi inte kan föreställa oss idag. Personalen var ju lika intagen som patienterna. Personalen fick inte lämna området och de jobbade alltid. De hade, 1904 någonting sånt, så får de en halv fridag i veckan. Dessförinnan var de i tjänst alltid. De fick ha permission om de skulle lämna området och så vidare. Och det var ett väldigt feudalt samhälle och det var ju... det fick ju inte kosta någonting. Det var ju väldigt noga med att de i stort sett skulle vara självförsörjande. Så både personal och patienter jobbade ju praktiskt med odlingar och med tvätteri och bageri och så vidare. Så det var en sluten värld där doktorn, överläkaren och staten bestämde. Ingen annan fick bestämma någonting. Sen ska man komma ihåg att de patienter som kom in, 75% av dem lämnade sjukhuset igen när de tillfrisknade. Men det var de 25% som stannade kvar som sen blev de långvariga patienter som bodde nere på Västra sjukhuset som kallas för asylen. Men 25% eller 75% tillfrisknade redan från början. Det är viktigt att komma ihåg, för det var liksom inte att hoppet skulle fara varför han blev intagen. Det var svårare än väntat att bota patienternas psykiska problem och få skrevs ut från hospitalet. Sänglägesbehandling och övervakningssalar var två av de behandlingsformer som infördes på Sankt Lars. Sänglägesbehandling innebar att patienten skulle ligga fastspänd i sängen dygnet runt och i början av 20-talet var en tredjedel av patienterna sängliggande. Det var ju enormt stor avdelning med stora sovsalar. Och då var det ju rätt tätt mellan sängarna. Men var patient hade ett nattduksbord ungefär till sitt förfogande. Det fanns inte mycket utrymme för något privat. Och där var man ju länge ibland. Ja. Jag kommer ihåg på en avdelning så var det en stor sal. Och så var det en pelare i mitten. Och där gick de runt hela dagarna och släpade benen efter sig. Alltså. Och i en annan avdelning så kunde de sitta ut efter väggarna bara. Och sitter och satt och gungade och så här och kanske onanerade och ja. Och sen så var det ju så med Sankt Lars att där ringlar ju den här lilla Höjeå genom området. Så att sjukhuset delades upp i östra och västra Sankt Lars. Och hamnade man på östra fanns det fortfarande hopp, men hamnade man på västra då hade det kört. Och där låg då alla de här kronikerna faktiskt. Och jag har hamnat där ett par gånger också, tror jag, av misstag. Men jag fick se lite grann
För då kunde man få se människor som inte längre såg mänskliga ut. Som bara var som en slags vandrande klumpar som åt och sov, tog medicin och aldrig skulle komma ut. Och som nästan gick att kommunicera med. Och många var ju också lobotomerade. Och det var jag ju rädd för. Och det var ju, det hade jag befogenhet att vara. Därför att det visade sig så småningom att de försökte övertala mig att bli lobotomerad. Och det var ju den vevan som jag försökte att rädda mitt liv genom att fly från psykiatrin. Och då hade jag ingenting att förlora. Men eventuellt kanske något att vinna på det. Jag började på Sankt Lars som vikarierande skötare 1955. Och 1900 jag blev tidigt fackligt aktiv. Och då träffade jag också där på människor som hade historiskt intresse. En gammal förbundsordförande i Statens sjukhuspersonalsförbund, Viktor Svensson. Han gjorde ofta jämförelser mellan då och nu. Och av de jämförelserna kommer man verkligen veta att det har skett saker och ting sedan tjänstgöringsstadgans tid och fram till våra dagar. Ja, jag heter Ulla Arvidsson. Dotter till Dagmar och Gustav Arvidsson. Gustav började jobba på Sankt Lars sjukhus 1955. Och jag föddes 1965. Och uppväxt på området i personalbostäderna. Han hamnade här av en slump på Sankt Lars. Det var inte meningen. Utan han var arbetslös och sökte jobb på Arbetsförmedlingen. Dåvarande Arbetsförmedlingen. Och så kom han hit och han blev så väl mottagen. Han har aldrig blivit så väl mottagen någon annanstans. Så han kände sig hemma direkt. Ja, dels jobbade han då på avdelningar, men sen jobbade han även med socioterapin, byggde upp den under några år. Och sen byggde han även upp Sankt Lars museum. Och det var väl hans livsgärning, tror jag. Pappa var väldigt engagerad när han hade sina visningar, för han levde sig in i, och han berättade historier kring vad som hade hänt på museet, eller på Sankt Lars då. Och ibland vet jag var med på några visningar och jag vet att jag tänkte, men står han och hittar på historien nu, eller är det sant, eller hur är det egentligen? Så efteråt frågade jag honom, men alltså det här du berättade om den här, han nämnde ju aldrig namn och så, men den här patienten, stämmer det verkligen? Ja, det var så, sa han. Det är inget jag hittar på, sa han. Och ja, fantastiska historier faktiskt. Så många var positiva. Tyckte att det var ut. Och många var jätteledsna när museet lades ner. Oerhört ledsna. Det var, min pappa kom hem en dag. Och min mamma stod i köket. Och pappa gick ut i köket och så stängde han till dörren. Och det hörde, hände aldrig. Och jag hörde dem tissla och tassla där ute. Och så tänkte jag, undrar vad som är på gång. Jag var ju nyfiken liksom. Och så hörde jag pappa berätta för mamma i köket att han hade blivit hotad av en patient. Som han sa till pappa att han, jag kommer att plocka dig, sa han. Men jag kommer att ta din familj först. Ditt barn och din fru. Och det var inte meningen att jag skulle få höra det. Och jag visste precis vad man pratade om. Så att, och han visste vad jag hette, den här patienten. Så när han mötte mig ute så kunde han säga, hej Ola, sa han. Med djup röst sådär. Och det var kalla kårar varenda gång. Och jag höll alltid avstånd till honom, för jag visste inte riktigt vad jag hade honom. Men det hände aldrig någonting. Men... Ja, det var ju en samlingspunkt, centralen, sambandscentralen. Man fick reda på saker och ting där. Man kunde handla det mesta. En fika där var
viktigare eller betydelsefullare än att dricka kaffe upp på avdelningen. Och då skulle man ju ha koll på vem de hade relationer med och så vidare. Det uppstod ju väldigt mycket relationer för många patienter som blev förälskade i varandra och annat mellan avdelningarna. Det var inte lyxigt på något vis, men visst var det möjligt. Och alla uppträdde ju schysst och bra personal som jobbade och så vidare. Och det var många patienter som hjälpte till i kiosken. Så det var en viktig central. Det var samma central. Och den var till för patienter, den var till för personal och anhöriga när man kom på besök. Det var ofta ett ställe man gick till när man kom som anhörig och hälsade på någon. Och det var, jag hade en incident som hände när jag var, jag vet inte hur gammal jag kan ha varit, 12-13 år kanske. Och det var sommar och det var varmt. Jag hade linne på mig, så jag var bar på axlar och så. Och så gick jag in i kiosken för att handla. Och jag står där i kö och väntar på min tur. Och bakom mig så står en patient som jag kände mycket väl till. En äldre man som ofta hade stora snusprillor inne. Och det liksom, jag rann i mungiporna och sådär. Och jag stod i kö och han stod bakom mig. Och när han kom upp bakom mig så jag såg ju inte det först. Men jag kände först igen det. Det doftade lite sådär, så vände mig om så såg jag att han stod där och log med snuset mellan tänderna. Och så går jag fram och ska handla och plötsligt känner jag att han kysser mig på axeln. Och jag vet att jag bara, åh vad händer nu? Och så såg man, vände mig om, stod han där och log och jättelycklig och glad och sådär. Och jag rusar hem och skurar mig väl efter det. Mm. Men han var ju helt ofarlig, så en snäll gammal gubbe. Den första psykofarmakan som kom kring år 1950 var Hibernal och den kom att revolutionera dåtidens psykiatriska vård. Hibernal visade sig dock ha mycket svåra biverkningar som till exempel darrningar och skakningar, muskelkramper, ofrivilligt grimaserande och egendomliga tungrörelser. Hudallergier och missfärgning av hudpartier som utsätts för solljus var andra biverkningar, vilket gjorde att patienterna fick ha så kallade hibernalhattar. Sen var det ju tabletter också naturligtvis. Och då blev jag drogare. Och när de kom in på sjukhuset så fick de ju de här behandlingarna och då blev de ju, som jag säger, hospitaliserade. De trodde till slut inte att de kunde klara sig ut i samhället. Så att, ont ska med ont fördrivas. Man trodde på det. Ja, vi hade en doktor som forskade på om man skulle kunna med hjälp av dialys byta schizofreni. Och det låter ju, ska man rena blodet från schizofrenibakterier eller? Men jag tror att det finns forskare som sysslar med fortfarande, alltså att det här är någonting som sitter i kroppen. Jag kommer fortfarande ihåg alltså fasan i detta, att rätt vad det var så var jag inlåst och fick inte komma ut och fick alltså ta emot all den behandling som erbjöds mig. Och det var mycket mediciner. Det var framförallt väldigt mycket tung neuroleptika som gav svåra biverkningar. Så jag måste ha en biverkningsmedicin. Och sen måste jag ha en medicin till som tog bort biverkningarna av biverkningstabletten. Så att till slut så visste ju inte om mitt lidande, för det var ett lidande. Jag visste inte om det var verkligen jag själv och mitt sjukliga beteende eller om det var en biverkan av mediciner. Jag har ju inte upplevt förändringen när man började använda Hibernal på 50-talet, men det var ju en sån oerhörd förändring för patienterna.
att en friare tillvaro. Man kunde gå ut i denna parken utan att man måste gå ett långt följe eller vad är de där burarna, utegångsburarna som fanns på andra sidan ån i den gamla delen. Så blev jag ju satt då till den här insulinkoma behandlingen och då går det till på det sättet att man söver ner dem med stor dos insulin, så de får överdos med insulin som går i ett medvetslöst tillstånd, alltså i koma. Så väcker man dem sen med att man kör ner en slang, en sond i magsäcken, ner i magsäcken och häller i dem sockerlösning så de vaknar upp. När man har gjort det många gånger så fick man öka den där insulindosen. Normaldos för när man var sockersjuk på den tiden, det var ju kanske 20 enheter eller någonting sånt. Men de här patienterna, det var en som var över 400 enheter. Och det är ju för en vanlig människa är det dödlig dos direkt. Alltså. De schizofrena patienterna utgjorde den största gruppen på sjukhuset. Hörselhallucinationer, där patienterna hörde olika slags röster, var mycket vanliga. De som hade befallande röster var ofta en fara för sig själva och sin omgivning, vilket var en vanlig anledning till intagning på mentalsjukhus. Jag kan berätta när hon kom in till personalchefen och tyckte att nu har jag varit här så länge så nu får jag faktiskt ha ett arbete. Nu kan jag inte bara gå och dra här. Där hon var där i 20-30 år. Jaha, vad ska du göra, sa han. Ja, jag måste ha något lätt eftersom jag har varit där så länge. Så. Ja, städare eller psykolog. För hon har iakttat vad alla personalkategorier gjorde för någonting. Och det är så att det skulle hon klara bägge delarna. Och jag tror det. Och sen var det en man som samlade på kartong. Han åkte runt på området och samlade kartong. Och då höll han till i en lada som låg uppe i ena hörnet av området. Och i den här ladan hade han från golv eller upp till tak liksom, kartong som han hade pressat och bundit ihop. Och när vi kom dit så fick vi se, vi barn cyklade runt på området. Och då stötte vi på honom då utan. Då såg vi att han höll på där inne så vi var lite nyfikna och tittade in och så och undrade vad han sysslade med. Och såg vi att han stod med vatten då och blötade ner kartongen. Och då undrade vi varför han gjorde det. Så, nej men sa man får bättre betalt. Man får betalt efter vikten, sa han. Det var smart, han blötte ner dem då. Innan han sålde det. Jag vet inte var han sålde det någonstans men någonstans var det i alla fall. Mm. En annan patient jag kommer ihåg som bodde i Dalby och som hade paranoid schizofreni så kändes det förföljt. Och då var det ju att de skickade strålar på henne, alltså från grannarna under till exempel, de skickade upp strålar på henne. Och sen bilarna, hon tolkade bilnumren som att de var efter henne, en liga som var efter henne och den stilen. Alltså. Hon var förföljd hela tiden alltså. Jag tänker på en speciell patient som jag träffade på 90-talet som hade varit där sedan 1940. Och när vi kollade hans journal så var den på 7 sidor. Och där var ju en anteckning varje år. Och då stod det bara patientens tillstånd om tidigare. Ingen undersökning, inget samtal på 35 år med patienten. Han var tvångsintagen 1940. Då var han 18 år när han kom dit. Och i journalen låg där en tjock bibba med brev som han hade skrivit till sina föräldrar och som aldrig var avsända. Utan doktorn hade lagt in dem i journalen. Och i breven så stod det, kära mor och far, ni kom inte i söndags men när ni kommer på söndag kan ni väl ta med cigaretter. Och de fick aldrig brevet, de kom aldrig. Men jag träffade honom på 80-talet så hade han ingen aning om de fortfarande levde. Och så fanns det en tuberkulosavdelning. Och där var det en pojke i 10-årsåldern som var bland de här äldre männen.
Och han hade då tuberkulos och så hade han CP-skada. Och då hade de ingen annanstans att sätta honom än på den här avdelningen. Men sen fick jag ju veta att han utnyttjades sexuellt utav de andra männen där. Så att jag fick honom förflyttad i alla fall, så han kom därifrån. Ja, det var ju framförallt synen, människosynen, som rådde där. För då kom jag från en miljö som var ändå ganska framgångsrik alltså. Jag hade ju vänner och bekanta som gjorde karriär och som blev oerhört, steg oerhört högt i vårt samhälle. Men när jag blev patient, då märkte jag att de började tala om mig som om jag ingenting hörde eller begrep. Så de kunde kommentera mina kläder eller mitt utseende och bara stå ett par meter bort. Och man kunde bli skrattad åt på ett elakt sätt. Och man blev behandlad som en idiot. Och det var ju också chockartat för mig att man kunde göra så. Men mycket av de här mötena jag fick inom psykiatrin, de var ju helt... De var ju alltså under all kritik, det var fruktansvärt. Jag kunde inte fatta att det var möjligt att behandla människor på det viset i vårt samhälle. Jag hade en kvinna som skulle ta livet av sig och hoppa ut från högsta våningen på MC. Och jag ska prata in henne och säga, kom in, det går fler tåg. Du får inte hoppa här framför barnen som är där nere. Dagen efter blev jag inkallad till överläkaren och blev utskälld för att jag hade sagt till henne att hon skulle kasta sig framför tåget. Hon hade uppfattat det. Och det måste vara förlåtet för hon var sjuk. Men överläkaren som inte förstår vad jag säger. Det går fler tåg, Katarina. Kom. Jag fick in den. Hon tyckte det inte. Men hon gick och berättade för honom och sa att ja, det är ingen fara. Så jag har sagt att det går fler tåg. Jag kan kasta mig framför tåget istället. Och så får jag själv för det. Då blev man lite sned på doktorn. Jag kommer särskilt ihåg när jag började läsa om de här psykiatrerna och psykoterapierna som utvecklades då i England på 60-talet. De här Lange och de här antipsykiatrikerna. Men då var jag med mig. Jag hade en hög med böcker på mitt sängbord. Och en dag var de borta. Och jag frågade personalen, då fick jag veta att de hade låst in allting sånt i ett plåtskåp. För det var inte lämpligt att jag som var så sjuk läste de här böckerna. Ja, hon hade fått alla sina tänder utslagna på 50-talet av en överskötare som skulle lära henne äta fisk. Och det, jag kände henne väl, men jag visste inte om det för en dag när hon hade glömt att sätta i den här bryggan. Jag mötte henne och hon, jag trodde att det var något som hade hänt då. Då berättade hon att 1957 hade en överskötare bestämt sig för att nu ska hon minsann lära sig äta fisk. Det måste alla kunna. Så hade de tvångsmatat henne. När hon spott ut ett ben så slog överskötaren ut alla fyra tänder med skeden. Vi hade ju en teatergrupp på socioterapin som repeterade uppe i klubbrummet som det hette. Och då var det många yngre människor just ifrån 45an som var med. Och sen var vi både cirkelledare och socioterapeuter som jobbade ideellt verkligen med den här, i den här teatergruppen. Ja, alltså vi skulle ju inte vara integrerade i behandlingen på det viset. Så uppfattade vi oss inte, tror jag, utan vi skulle ju tvärtom nästan vara en sorts avkoppling ifrån det, behandlingen. Någon sorts exempel på ett vanligt liv, livet utanför Sankt Larsområdet. Det var, jag tror att kanske de bland cirkelledarna som tyckte då att vi måste sätta oss in i olika behandlingsmetoder. Och, jag menar, oundvikligen så fick man ju någon sorts hum om saker och ting. Men att vi skulle gå in för det,
det kanske var någon sorts jakt på lite mer status eventuellt. Det fanns en äldre man som hette Gösta som hade haft Sankt Lars som sin hemvist i decennier förmodligen. Han gick ut och in i socioterapin och han var inte patient, han var Gösta. Och han såg lite ut som en lusgubbe faktiskt. Han var inte så noga med tvätten och så. Men sen rätt vad det var så skulle han hem till sig och det var någonstans åt Brösarpshållet till. Socioterapeuterna hade åkt och hälsat på honom där och berättade när de kom tillbaka att han var så flott. Han bodde på ett hem där någonstans alltså. Och så välklädd och välrakad och putsad och han verkade ha det mycket bra där. Sysselsättning och arbetsterapi var viktiga inslag i det dagliga livet på sjukhuset. Så långt det var möjligt skulle patienterna sysselsättas, antingen i sitt yrke eller med något annat som man klarade av. Rastlösheten och oron hos patienterna försvann många gånger när de arbetade hela dagarna. Jag var med om att avskaffa dem lite rockarna och sen hade vi privatkläder ända för stänga och var kvar till slutet på 80-talet. Hade man sina egna kläder. Jag hade en sån vänlig upplevelse när jag jobbade på narkomanvårdsavdelningen ett tag. Och då ringde det, den var låst och så ringde på dörren och så. Och då, det var här på 70-talet då hade vi snickarbyxor, det var väldigt populärt. Och jag hade snickarbyxor och en gul topp inunder. Och så öppnade jag dörren och så stod där en pappa till en av våra patienter. Och så tittade han uppifrån och ner ifrån och upp och så sa, så, patienten har nycklar här. Och då var jag alltid förstånd. Men jag såg ut som dem. Det, vi satt där nära och så likadant ut. Ja, alltså, jag minns ju hur det blev sen när det ändrade karaktär. Det var bland annat en som var läkare, biträdande överläkare tror han var, barnpsyk i Malmö. Och han försökte ändra på det här med att de inte skulle vara inlåsta utan komma ut i samhället och så va. Och han skrev många uppsatser om det här och så. Och han fick sånt mothugg. Så han tog livet av sig. Det var väldigt, och han var en sån otroligt fin människa och jätteduktig läkare. Alltså. Hans idéer om att de skulle vara fria och kunna få ut i samhället och så. Det var alldeles för tidigt när han kom med det. Alltså. Så att övergrepp har alltid förekom. Och det förekom väldigt mycket i början på sjukhushistoria för att man är. Det fanns ingen utbildning, det fanns ingen som förstod att man behövde utbildning. Och det var väldigt mycket, det var ju dåligt betalt och det var ju slavliknande förhållanden. Så att man fick ju inte stjärnorna till att börja jobba där. Och då var det oerhört mycket övergrepp av alla de slag. Och det har funnits kvar, det finns fortfarande före detta patienter som kan beskriva. Och jag tror att man negligerade nog rätt mycket under många år och det var inte systematiskt men man märkte inte vad man gjorde. Man tänkte inte på vad det var för typ av övergrepp man ägnade sig åt. Men i och med 70-80-talet när det kom, man anställde väldigt mycket mer rejält utbildade folk. Så, och man hade krav att man skulle ha utbildning. Och man har ju utbildat själv skötare och första skötare och sen har man ju då, när jag började var det inte mycket akademiker anställda men efter 18 år var det ju väldigt många psykologer och kuratorer och många fler läkare, det var ju ett fåtal läkare från början. Jag fick min satte min diagnos tillsammans med psykolog
rätt mycket 2006 efter att ha gått 8 år utan psykologisk hjälp. Det var, jag levde ett rätt så handikappat liv. Tyvärr sattes medicineringen alldeles för fort av en läkare som var helt inriktad på medicin. Vilket återigen är en konsekvens av hur systemet ser ut. På kanske på ett par tre sekunder så kunde det handla om misshandlar. Det här tillståndet hade inte kommit upp på samma sätt om inte jag hade den här medicinen och den här medicinens biverkningar. 30 november 2008 i Lund, och den dåvarande nazistiska rörelsen försökte sig på att återuppliva tågen från 90-talet i Lund. Jag dömdes för våld mot en polisman främst. Jag ansågs för dålig för att hamna inom vanliga kriminalvården. Jag ansågs ha varit under påverkan av mediciner och min psykiska diagnos när de här brotten begav sig. Jag som person gick back. Jag blev hospitaliserad. Generellt livet på insidan här i Lund var ett många gånger ett bra liv. Mycket på grund av individuella vårdares insatser och försök till att göra det ett bra liv. Så det kan jag definitivt ge dem cred för. Jag som person var tyvärr sämre. Jag jobbade under den tiden mycket på att jag hade en psykisk diagnos, vilket jag hade och har. Jag ville veta om den hade påverkat det jag hade gjort. Och därför försökte jag tona ner den biten mycket och få ut någonting av den här tiden. Den här tiden, även om jag var dömd och satt där ofrivilligt. Mitt liv idag är... Det handlar om att försöka klara de vardagliga rutinerna av arbete och arbete och socialt liv. Lagstiftningen kring psykvården i Sverige började förändras under 60-talet för att öka rättssäkerheten för de psykiskt sjuka. Man ville att psykiatrisk vård, precis som kroppsvård, skulle bygga på frivillighetsprincipen. De nya lagarna fick dock inte riktigt det genomslag som man ville. Det var fortfarande mycket tvångsvård och obestämda vårdtider. På 60-, 70-, 80-talet så skrev vi ut patienter till total armod och ensamhet. Även om man klart inte ska bo på sådana institutioner, så man glömde att man måste ha något annat istället. Och sen skulle jag önska att det fick lite högre status, att det är fler som vill bli psykiater eller psykologer inom psykiatrin. För det är det finaste man kan jobba med, det intensivvård är inte alls så fint som akutpsykiatri, enligt mitt förmedlande. Du kan göra enorma insatser. Sen tycker jag den stora förändringen är när man börjar släppa in närstående föreningar och patientföreningar. Och det har ju inte så jättemånga år på nacken. Och man hade det som ett av sina mål att börja släppa in närstående, alltså organiserade och jobba på ett helt annat sätt. Sen ska jag ju, utan att skryta, vara en av pionjärerna som började med närstående arbete på 90-talet då, förra århundradet, så hade vi ju ständiga eller regelbundna träffar med närstående föreningarna IFS och RSMH. Sen har ju medicinerna förändrats, mindre biverkningar, och man försöker hitta den minst biverksgivande medicinen till patienten och i doser så att man inte får biverkningar. Så att det har väl hänt mycket på den fronten. Alltså, det skedde ju väldigt mycket med att då på slutet på 1900-talet där, och nedläggningen
tycker jag på ett sätt var bra. På sitt sätt. Va? Jag menar, det stängdes ju och här har väl det funkat bra med att man har kunnat flytta ut till sina egna boende och så. Va? Sen vet jag ju i de större städerna är det många som har blivit hemlösa och som har suttit ensamma i sina lägenheter och så. Va? Men och det var ju många som blev hospitaliserade naturligtvis. Så var det ju. Och här på den tiden när jag började så var det ju en del patienter som hade, någon patient som hade cyklat in här någon gång på 50-talet som fanns fortfarande kvar. Och det är ju tragiskt i sig själv, va? Men som inte kunnat klara sig utanför den här strikta miljön. Och rutiner och sånt är väl jättebra. Jag menar, det har ju alla glädje av. Men om man fastnar dem och inte kommer vidare så blir det ju tragik av det hela. Så att det, jag tycker det har varit bra. Och slutenvården ska ju vara en parentes. Det är ju inte här man ska leva sitt liv. Utan det är ju i de öppna formerna. Ja, alltså jag tror inte jag skulle vara den människa som jag är idag om jag inte hade arbetat på Sankt Lars. Det är ju det här som jag säger, att man måste ta ställning till så mycket hela tiden. Ibland måste man väldigt snabbt fatta beslut och då gäller det att ha erfarenhet. Så att det är klart att det var lite som att gå på, vad det nu heter, krossat glas ibland. Men jag tycker nog att det gick bra. Man hade ju mycket stöd av arbetskamrater och så också, som var mera vana och som blev verkligen, alltså många blev en sorts lysande exempel för mig, måste jag säga. Och här fanns ju väldigt mycket, här fanns ju... RSMH var ju här nere och hade måndagsklubb och sånt där. Va? Och sen ut i naturen, gå och lunka löp, var det ju något som man bussade ut folk. Och dansbanan som fanns här nere tidigare, där var ju mycket fester och så. Va? Och sen gick man ju, jag menar, man gick ju på stan och behövde nya kläder. Eller gick på bio, alltså alla sådana där sociala aktiviteter försökte man ju dra igång. Och så det gjorde man, men sen kom ju mer och mer kommunen in där, va? Och i psykiatrireformen där någon gång på 1990-talet så blev det ju en tudelning där, att det är sjukvård vi ska syssla med och rehabilitering i den bemärkelsen att man var bättre i sin sjukdom. Sysselsättning, arbete och sånt är ju kommunen. Så där var det ju en överlappning på under ett antal år. Vi var ute och informerade kommunerna kring psykiatrin och så. Det startas ju en del patientföreningar också i en av våra öppenvårdsmottagningar som man hjälpte till att skapa den, som sen blev fristående och arrangera och hade sina arrangemang själva, men startade på mottagningen. Sen hade vi ju ett torp ute vid, vad heter det, ut mot golfbanan här i Öresund som man också kunde åka ut till om var på kvällen eller på helger eller så. Va? Så att det fanns ju mycket mer sånt faktiskt runt omkring tidigare. Något som jag tänkte på också, det är ju det här med hur vi använde parken liksom, vi barn då. Det var ju, vi var ju, jag tror vi var nästan 14 unga uppe i personalbostäderna när jag var mellan 1 och 7 år gammal. Och sen var det ju ni här på denna sidan, här var det ju 5 unga. Så vi var ju väldigt mycket barn. Det är också en grej som man kanske kommer att tänka på. Det var ju mycket, det var ju julfest till exempel. Vi hade Lucia-tåg. Vi barn gick Lucia-tåg uppe i administrationsbyggnaden i festsalen, aulan. Det gjorde vi varje år. Det tränades i början av december, så samlades alla som skulle gå Lucia-tåg. Och så övade vi inför det och sen
Sen gick väl Lucia-tåg där för personalen. Det var ju personalens barn som gick. Lucia-tåg för föräldrar och så och anhöriga. Och när Kalle gick på dagis, han var väl 4-5 år, så ringde han till mig på jobbet. Och det hade aldrig hänt för. Men just den dagen hade de social träning. Då hade personalen sagt att idag ska ni ringa till era föräldrar. Så han ringer och jag tar lur och säger. Så han, hej det är Kalle. Hej, säger jag. Jätteförande. Vad har du på hjärtat? Och då bara han tyst en lång stund, så sa han, jag har tröja och skinn. Och sedan han nog ben och så. Varför undrar du det? För det var det han hade på hjärtat. Och det, så tänker ofta skizofrena patienter. Och detta att vara psykotisk, det är ju dubbelt på något sätt. För det kan vara oerhört plågsamt, men det kan också vara, ge en väldig eufori. Och en känsla av att förstå sambanden. Och hjälper till att lösa, eller belysa i alla fall, existentiella frågor som vi alla har. Och jag har ju träffat många som vet precis vad det här innebär. Och jag tror att den som inte har varit med om det kan inte helt förstå den. Att till och med efteråt, långt efteråt, när jag började jobba inom RSMH, så var det någon där som frågade mig, om du blir erbjuden att gå tillbaka i ditt psykotiska upplevande, skulle du göra det? Och jag sa med samma, ja, omedelbart, för det är värt allting. De vårdplatser som existerar inom psykiatrin idag finns alltså inte längre vid mentalsjukhusen eftersom dessa har stängts, utan vid psykiatriska kliniker på allmänna sjukhus. Beroende på hur man räknar finns det idag någonstans mellan 3000 och 6000 vårdplatser kvar av de nästan 40 000 som en gång fanns. Av de nuvarande vårdplatserna finns dessutom 1500 inom den slutna rättspsykiatrin, och resten ska alltså fördelas på landets alla svårt psykiskt sjuka människor.